Hej Pontus! Hej Emma! Hur många år har du jobbat med skenstyrningar egentligen? Ja, det är minst 35 år. Minst 35. Till och från, gjort lite annat emellan, men de har väl alltid varit med mig. De ja. Här, ja, just det. Då är du verkligen rätt person att prata med, om skenstyrningar med. Ja. Mm. Idag har jag en lite annorlunda frågeställning, men som vi ändå får ganska ofta från våra kunder. Och det är om man kan använda en skenstyrning upp och ner. Om man till exempel kan fästa den i taket. Det är absolut inga problem. Skenstyrningar, de har alltså, ser man här, 4 kulor att dra i sig. Oj, och de, kan man ta av vagnen så utan problem? Ja, det kan man. Om man är lite försiktig, framförallt så måste man vara lite försiktig när man sätter tillbaks dem. Så att, för då kan kulorna faktiskt trilla ut om man sätter in det lite snett. Men ja, en liten viss träning krävs, men ganska okritiskt. Ja. Om du tittar här inne så ser du att det är 4 rader med kulor. Just det. Och de går mot 4 olika spår på den här skenan. Mm. Här uppe. Och det betyder att om du belastar en vagn och sken här, om du vill dra av den eller om du vill trycka på den, eller om du belastar i sidled, så är det faktiskt 2 av de här kulraderna som samarbetar. Om du skulle belasta den lite på diagonalen, då är det 1 rad med kulor som tar all lasten. Så de är faktiskt starkast om du belastar dem uppifrån eller i sidled i valfri riktning. Och eller man ska tänka på om man har den upp och ner, alltså hängande, det är faktiskt det att det som först går sönder om du har extrema laster, det är faktiskt skruvarna som håller fast skenan. Och skruvarna som håller fast lasten mot vagnen där i sig klarar den här storleken över 2 ton. Oj. Och i värsta fall, om man är här längst ute, så kommer alla de 2 tonen på en skruv här, i detta fallet en M5. Så då inser man att skruvarna är faktiskt den svaga punkten. Men det är ovanligt att man lägger 2 ton på en sån här. Men i ett extremfall så är det skillnad på att ha den hängande i taket eller ha den på det hållet. Okej. Tack så mycket för svaret. Mm. Vi hörs snart igen.